Exakt. Jag tänker inte, för du har ju sagt att du vill börja gråta för att vi har en ny regering inte, i Sverige. Inte det lite konstigt? Nej, vad sa du? Du har sagt att du bara vill gråta för att vi har en ny regering i Sverige. Inte det lite konstigt? Det har jag inte skrivit att jag vill gråta. Jag vill bara gråta har jag skrivit. För att vi har en ny regering i Sverige. Inte det lite konstigt, Lena? I kväll granskar vi myndighetsaktivismen på Migrationsverket och tittar närmare på hur anställda försöker påverka myndighetsbeslut som går i strid med folkviljan om en minskad invandring. Det var i oktober som en anställd vid Migrationsverket kontaktade mig och slog larm om att anställda vänsteraktivister opinionsbildade under arbetstid. Migrationsverkets IT-system har kostat skattebetalarna miljonbelopp. Men istället för att brukas för arbetsrelaterade ärenden har Migrationsverkets vänsterorienterade anställda använt plattformen för att opinionsbilda för öppna gränser. Situationen nådde sin kulmen när det stod klart att vi fick ett nytt paradigmskifte för en svensk migrationspolitik i och med Tidavtalet. Lena Salén är en nyckelperson vid Migrationsverkets förvar i Märsta där illegala migranter förvaras inför deportation. I sociala medier tar hon ställning för afghaner och i samband med att den nya regeringen tillträdde skrev hon att hon bara ville börja gråta. Till slut valde vi att söka henne för en kommentar utanför arbetstid. Tjena, är det Lena? Ja. Hejsan, vi skulle ställa några frågor till dig. Exakt. För du har ju sagt att du vill börja gråta för att vi har en ny regering i Sverige. Inte det lite konstigt? Nej, vad sa du? Du har sagt att du bara vill gråta för att vi har en ny regering i Sverige. Inte det lite konstigt? Det har jag inte skrivit att jag vill gråta. Jag vill bara gråta har jag skrivit. För att vi har en ny regering i Sverige. Inte det lite konstigt, Lena? Vår granskande journalistik behöver ditt stöd. Teckna en prenumeration genom att swisha 350 kronor. På så sätt hjälper oss att klara gränsen för statligt pressstöd så att vi kan hålla igång vår granskande journalistik. Lena Salén var inte den enda vänsterorienterade aktivisten som reagerade. Shukri, som arbetar med att handlägga asylärenden, skrev att hon saknade ord när den nya regeringen utlovade att ta tillvara på Sveriges nationsgränser. Eva från tillståndsprövningen skrev att hon skakade på huvudet. På Evas Facebook-sida kan man också se att hon tar avstånd från Tidavtalet. Där har hon delat ett inlägg som påstår att Tidavtalet påminner om 30-talets Tyskland. Flera anställda reagerade på vänsteraktivisternas opinionsbildning. En anställd kommenterade en länk till Migrationsverkets anställningsvillkor. Inlägget fick 59 gilla-markeringar och flera kommentarer som påpekar att Lena Saléns skyldighet är att vara objektiv under sin myndighetsutövning. Nu återstår det att se om regeringen kommer göra något åt politiseringen av myndigheterna eller om myndighetsaktivismen kommer att fortgå.